du som en crazy Arab? Nej. Nu har jag klantiga pompor. Det var en annan trängskott också. Han får också vara med läkare. Ja, och som är så. Han kan hjälpa oss sen. Bara lämna lite manöver till den här för att få gäst. Ut och skotta. Ah, nu sitter vi i skiten igen. Nu ser man för tydligt vad problemet är. Överallt. Fixa pompom.